Fyton 85 eller 1373. Det säger Vasen 16 används ibland i ett datorsammanhang. Talen 10, 11, 12, 13, 14 och 15 representeras då av siffrorna A, B, C, D, E och F. Oj, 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 oj. Och vi ska prova. Vi skriver 25, 16. 16. I basen 10. Så har vi 2. Multiplicerar med 16. Och vi till 1. Adderar med 5. Multiplicerar med 16. Och vi till 0. Basen 10. Varför det? Därför att det här är en tal i 16 bas. Och det här är 10 tal i 16. Basen 16. Så har vi 32. Adderar med 5. 10. Så har vi 37, 10. Ska vi titta på B. Så har vi 2B, 16. Där 2. Det här är fortfarande 10-tal och det här är fortfarande 1-tal, 16. Och där är med B, 16 upp till 0. 10. Så har vi 32. Och därmed, som ni ser här, B är 11. A, B, C, D, 11. 11 multiplicerar med 1 är 11, så 10. Så har vi 43. 10. Vi tittar på C. Vi ser C. 17, 10. Basen 16. Så 17, 10. Så är det basen 16. Oj, oj, oj. Så har vi 16 bara. Så har vi 16 upp till 1. Och därmed 16 upp till 0. Det är bara den som vi ska ha. Därför vi har bara 17. Så har vi 1. Där är den 16. Och den 17. Så har vi 11. 16. Annan penna. D. Ser den. 31, 10. 31, 10. I basen 16. Så har vi 31 går det inte, så fortfarande 16. Och sen 1 multiplicerar med 16, och därmed 16 upp till 0, multiplicerar med någonting. Så har vi 31 minus 16, vad blir det? 5, 15. Så har vi 15 där. 16. Och så har vi 1, men 15 motsvarar. Vad motsvarar 15? A, B, C, D, E, F, 1, F, 16. Så, det var det. Lite konstigt, men så är det. Det funkar det på andra konstiga sammanhang, till exempel datorvärlden då.